Hej och välkomna till bibelfrågan, frågorna som kommer hit till Radioadventkyrkan i Göteborg. Och du är som vanligt välkommen att sända in dina frågor hit, men det kan vi ta lite mer om i slutet på programmet som vanligt. Jag heter Hans Gille. Den första frågan lyder så här, när Jesus i Matteus 24 säger att en ska ryckas upp och en annan ska lämnas kvar, talar han då om det hemliga uppryckandet? Ja, Det här är en gammal fråga som säkert har funnits med i bibelfrågan tidigare. Så vad gäller då den här dagens fråga? Det finns naturligtvis massor med information om de här frågorna på nätet som du kan både lyssna och läsa dig till och jag skulle nog tänka mig att det är spaltmetrar, om inte kilometrar, för att nu inte tala om alla filmer som producerats i det här ämnet. Det är ju tidernas största händelse i framtiden, löftet Jesus gav om att han skulle komma tillbaka, som ligger till grund för det här. Och det är ju det som Matteus 24 kapitel bland annat handlar om allra mest, det andra är ju Jerusalems förstörelse år 70 efter Kristus. Men så här står det i Matteus 24. Så blir det också vid Människosonens ankomst. Då är två män ute på åkern, den ena tas med och den andra lämnas kvar. Två kvinnor är vid kvarnen om mal, den ena tas med och den andra lämnas kvar. Jesus betonar alltså att det finns två grupper av människor när han kommer tillbaka. De som är beredda för att komma med och de som inte kan komma med till himlen. Jesus lovar tidigare, nämligen i kapitlet, och det är vers 30-31, och man ska få se Människosonen komma på himlens mål med makt och stor härlighet och han ska sända ut sina änglar vid ljudet av en stor basun och de ska samla hans utvalda från de fyra väderstrecken, från himlens ena gräns till den andra. Att Jesu återkomst är synlig för alla, det poängterar Jesus gång på gång i sin undervisning i Matteus 24. Ja, vi varnas dessutom för allt som skulle vara hemligt och i skymundan. Nej, som blixten syns över hela himlen, så blir det då när Jesus kommer tillbaka. Vad är då budskapet Jesus ger oss i de här raderna, ifrån alltså vers 37 och framåt, i Matteus 24? Vad är det han betonar? Först säger han att det blir som när Noa byggde sin båt för att rädda folket. Allt pågick som vanligt, inget nytt under solen, så att säga. Och så oväntat och plötsligt kom floden. Och så säger Jesus, så blir det också när han kommer tillbaka. Och så kommer vi då och ser att en del får följa med och andra lämnas kvar. Men den här gången så kan man inte förlita sig på att man tillhör rätt familj. Jag menar, det var ju bara Noas familj som kom med. Eller samma arbetslag som i texten här, att man arbetar tillsammans. Och När vi kommer till Lukas, där han berättar om samma ord som Jesus säger i det 17 kapitlet, vers 34, så säger han ”Jag säger er den natten ligger två män på samma bädd. Den ene ska tas med och den andra ska lämnas kvar. Nej, familjatillhörighet, det räcker inte. Vi måste tillhöra Jesus och ha ett mycket personligt val att göra. Och det här kommer att skära genom familj och samhälle. Summan av det hela är Jesu egen förklaring i versen efter Matteus 24.42 Håll er därför vakna, ty ni vet inte vilken dag er Herre kommer. Alltså, samma som för folket på Noas tid. Och så ger han oss en bild på samma sak genast i versen efter, vers 43. Det förstår ni ju, att de husägaren visste vid vilken tid på natten tjuven kom, skulle han hålla sig vaken och hindra honom från att bryta sig in i huset. Det är detta som är originalet, det som Jesus själv undervisade, av detta har det sedan blivit något mycket mer, med spekulationer om att Jesus skulle komma som en tjuv och så att säga stjäla bort sina barn, de som tillhör honom. Eftersom nu Bibeln är så otroligt tydlig på att Jesu återkomst är både ljudlig och synlig, så att ingen människa ska kunna undgå det, så har man skapat en teori om att Jesus skulle plocka upp folk lite här och lite där, nu och då. Man menar till och med att en del människor som redan nu har försvunnit oförklarligt på något sätt, att de kan ha blivit hemligt uppryckta till himlen. Den här idén är inte från den första kristna tiden. Nej, den kom fram först under 1800-talet, då ju intresset för Jesu återkomst var markant i stora delar av världen. Och som alltid, när en sanning kommer fram i ljuset, så kommer det också en del avarter. Så kan man säga att i 1800 år av kristen tro, så hade man trott på Jesu återkomst som ett tillfälle och helt synligt för alla. Att Jesus skulle komma som en tjuv för att stjäla, det står det ingenstans om. Petrus, som ju själv hörde Jesu undervisning, skriver också om att komma som en tjuv, men, men lyssna hur han säger det. I Andra Petri brev 3 och 10. Men Herrens dag kommer som en tjuv. Det är alltså den dagen som ska komma oväntat som en tjuv. Och så fortsätter han. Den dagen ska himlarna försvinna med dån, himlakropparna upplösas i eld, och jorden och allt som människan gjort där förgås. Knappast hemligt. Uppryckandet och Jesu återkomst i makt och ära Ja, det är samma tillfälle. Så tillbaka till Matteus en sista gång. Märk väl vad som står både före och efter det här med bilden om tjuven. Håll er därför vakna, ty ni vet inte vilken dag er Herre kommer. Och efter i vers 44. Därför måste också ni vara beredda när ni minst väntar det, då kommer Människosonen. Den enda aspekten Jesus tar fram är att vi inte kan veta när Jesus kommer och att vi därför ska vara beredda hela tiden. Och beredd är jag när jag har allt klart med Jesus. Så har jag en annan fråga här och eh, den lyder så här. Hej jag läste om Absaloms sten. Vet man var den ligger? Ja, svaret är nog tyvärr ett nej på den frågan. Det finns visserligen en plats strax utanför Jerusalem, i Kidrondalen, där många kungar blev begravda. Och här finns ett gravmonument som kallas för Absaloms grav, eller Absaloms pelare men den byggnaden har man daterat till 100-talet Kristus. Den har dessutom en inskription från cirka 200-talet efter Kristus- där det påstås att Zakaria Johannes döparens far, skulle vara begravd här. Allt detta är nu nog knappast troligt då. Så Absaloms sten, eller Absaloms pelare, Ja, den läser man om i Andra Samuelsboken, det 18 kapitlet och vers 18. Där står bara Absalom hade, medan han levde, låtit resa en stod åt sig i kungadalen. Jag har ju ingen son som kan föra mitt namn vidare, sa han. Därför gav han sitt namn åt minnesstenen. Ännu i denna dag heter den Absaloms pelare.” Traditionen har senare slagit samman det här med minnesstenen och graven, kan vi ju då konstatera. Men berättelsen är ju den här. Absalom, en av kung Davids söner, gjorde uppror mot sin far och David flydde ut ur Jerusalem. Absalom hade nu i Jerusalem utropats som ny kung. Så småningom stod ett slag mellan Absaloms män och Davids män familjegräl på hög nivå kunde man kanske säga och med många människors liv på spel. Och Det här slaget stod i Efraimskogen och det var på andra sidan Jordanfloden, alltså långt från Jerusalem, och på den östra sidan om Jordan. Den dagen stupade 20 000 man, står det. Och dessutom ser skogen ut att ha varit tät. Därför står det också i texten och skogen krävde den dagen fler liv än svärdet. Absalom var alltså inte den enda som den dagen slogs mot träden i skogen. Det är här den kända berättelsen finns om Absaloms död, den där han fastnade med sitt långa hår i grenarna på ett träd. Det var inte så han dog, utan han blev stucken till döds när han hängde svarslös i trädet. Det här i skogen som det står Absaloms kropp tog de och slängde i en stor grop i skogen och kastade upp ett väldigt stenröse över honom. Striden i skogen ägde alltså rum öster om Jordanfloden och därmed också hans grav. Stenen han själv reste i dalen utanför Jerusalem och hans grav är i så fall inte samma sak. Tillbaka till minnesmärket. En gammal tradition har varit att föräldrar har tagit med sig sina barn till den så kallade Absaloms pelare eller grav. Och Där har de berättat om Absalom som ett avskräckande exempel Kanske om faran att vara olydig mot sina föräldrar och för att visa sin avsky mot Absaloms beteende så har barnen sedan kastat sten på monumentet. Ja, det var allt för idag och eh, som vanligt så kan du naturligtvis ringa in dina frågor hit till Radio Adventkyrkan 031-711 11 99. Eller du skriver radioadventkyrkan norra Legatan 6, 413 01 Göteborg. Eller kanske enklast, varför inte mejla radioadventkyrkan i ett ord, atttelia.com. Och kom gärna hit till Adventkyrkan. Jag heter Hans Gille och du har lyssnat på Radio Adventkyrkan.